Och typ det senaste, jag har drömt så jävla mycket sexdrömmar. Mm. Så på dagarna går jag ju inte runt frustrerad och bara... alltså så. Men på nätterna märker jag ju... Då kommer det fram. Alltså blir det liksom... Så vaknar man och bara... Hallå? Okej, det var bara jag vaknade. Fan, jag ligger här. Så långt ifrån sex jag kan komma. Nu har vi varit så himla länge här. Så att så fort man får lite en egen stund. Alltså den sexuella frustrationen är hög. Så att nu måste jag börja tänka lite mer jaget före laget. Du kan låna mig en klangskål. Men vad ska syftet vara? Nej, men bara att liksom få känna någon typ av njutning. Vibration? Mm. Nej. Oh, ja, det är så. Det är vibrationer som går genom kroppen. Oh. Ja, det kanske vi kan göra. En liten erotisk stund. Ja, ska bara... Kisha, vill du... vad heter den? Alltså klangskål. Ja, vill du klanga mig? Ja! Det är det nya sexet. Nej, men alltså grejen är att man har kommit så jävla lite den här sommaren. Man kanske kommer av ett litet klang. Ja, men eller hur? Jag saknar fysisk närhet väldigt mycket. Jag är så himla fysisk av mig.